gubbar och kärringar hyker i bänkarna för nu laddar han upp. Haderian hade då, haderian hade då, medan månen över moarna går vall. Jag vill ha en riktig kar som kan prestera med mera. Herr Oskarsson, stig av din springare. Lennart Hyland och hans program känner ju alla till. Eller gör ni det egentligen? Själv så minns jag ju bäst 50-talet med Karusellen, Stora famnen, Alla mot alla. Jag minns signaturerna, jag minns vissa fragment av programmen. Men så här efteråt så undrar jag, hur var det egentligen att vara Lennart Hyland och göra det här? Hur skulle de här programmen fungera idag? Och vad tycker Lennart Hyland idag om sina program? Det är underligt att ingen har gjort ett porträtt i hans eget medium i TV på honom och på hans liv. Därför kommer nu en serie. Och det tycker vi är viktigt, därför att Lennart Hyland har format svensk radio och TV. En del påstår till och med att det inte har hänt någonting här sedan han slutade 1983. Sverige, god kväll! Välkommen hit! Just nu, nu kör vi! Kamera går, sänder direkt! Det gör vi! Sorger och jäkt, glöm dem direkt, för det är det snö och vinter och kallt och här ska bli bra. Han var unik. Det fanns ingen så populär och välkänd och älskad och hatad person som Lennart Hyland. Hyland kunde alltså vara väldigt otrevlig att jobba med. Men han är ju en fenomenal programledare. Andra programledare är väldigt trevliga att jobba med, men inte lika bra. Var han än hade växt upp så hade han blivit den han är nu. Och hade han vuxit upp i Amerika med det engelska språket i bakgrunden, så har han utan minsta tvekan varit en stor mediestjärna där borta och fått betalt därefter. Men Lennart Hyland, han växte upp i Sverige. Och här var han den stora mediestjärnan i över 4 decennier. Numera så är Lennart Hyland pensionär med ett lugnare liv, utan nya uppdrag från sin forna arbetsgivare, Sveriges Radio. Men han har ju hunnit med så mycket i sitt liv. Nu ska vi få följa honom bakåt i tiden, till Tranås, som för övrigt blev stad samma år som Lennart föddes. 1919 hade första världskriget just tagit slut och Nationernas förbund bildats. Det gyllene 20-talet inleddes i USA med spritförbudet och årets kulturhändelse, det var romanen Ulysses av James Joyce. 1919 var året som jazzmusiken slog igenom. Och Jack Dempsey, han blev världsmästare i tungviktsboxning. 1919 sändes också de första reguljära radioprogrammen. Och lämpligt nog så föddes Lennart samma år. Jag hoppas inte att vänta att jag träffar så många bekanta. Så... Vad fint det är. Ja, det är klart att det gick åt mycket tid här uppe, det måste jag ju tillstå. Längre tid än vad läxorna fick ta. Jag sparkade boll förstås, jag var center forward i juniorlaget, en dålig sån. Jag spelade bandy till och med emot allsvenskan Nässjö IF här en gång, kommer jag ihåg, när jag var 16 år gammal. Och sen spelade jag lite tennis förstås. Och sen åkte jag hastighetsåkning på skridsko tillsammans med Samuelsson och Talén och de andra storfräsarna. Och där var inte konkurrensen i Småland så stor, så jag råkade bli småländsk juniormästare där på gången. Annars var det inte mycket att skryta med, det kan jag inte säga. Lennart var mellanpojken. Men Lennart blev väl mest omhuldad hemma, för både fadern och modern var enormt idrottsintresserade. Fadern var samma kraftperson som Lennart var, att dominera och vara etta. I och med att han var en god idrottsman så kunde han vara det. Han var också en skicklig affärsman. Inte långt från barndomshemmet låg Tranåsposten, där Lennart som 18-åring fick sitt första jobb. Och där skrev han också sin första artikel. Den handlade om en smärre trafikincident i Tranås. Otto Hyland hjälpte sen sonen vidare till lokaltidningen i Karlskoga, där Lennart skolades in i journalistyrket under pseudonymen Låland. När Lennart kom då hit till Karlskoga 1938 så var han ju ung och oerfaren som journalist.
Jag tror att de här åren i Karlskoga, de här 5 åren, betydde väldigt mycket för hans utveckling. Det hände ju mycket då ute i världen. Det var ju andra världskriget som pågick för fullt. Och även på idrottsfronten här var det väldigt livligt. Han var bra som sportjournalist. Han idrottade ju också själv ganska mycket, spelade bandy och sånt där. Fast han var lat, sa det. Han tränade inte gärna, men han var duktig. Han visste vad han ville och han hade ju idéer och så. Det hade han. Om inte jag minns fel så startade han väl Lucia i Karlskoga här. Han hade då inriktningen att komma till radion fortast möjligt, eller Radiotjänst som det hette då. Så han var speaker på alla idrottstävlingar, han var programledare på soaréer, det var mycket soaréer för Finlandshjälpen till exempel. Han tog ett sånt här jobb bara för att träna mikrofontekniken och komma till Radiotjänst. Nästa steg i yrkeskarriären blev Kalmar och tidningen Barometern där han fick signaturen Lynn. I Kalmar hade Radiotjänst också sitt distriktskontor. Lennart Hyland jobbade här på Barometern. Om jag minns rätt så var det ifrån påsken 1943 till någon gång i februari 1945. Han anställdes ju då som sportchef främst, men det var inte så många medarbetare på en tidning på den tiden. Han var också i hög grad första reporter. Det första som jag hittat här i tidningslägen, det härstammar ifrån den 12 augusti 1943 när ubåten Illen kolliderade med lastfartyget Birkaland ute i sundet. Under tiden så var han också ute i angvirongerna här. Han var uppe vid M till exempel och skildrade ett laxfiske. I tidningen fick nådigt tillstånd att vara med där. Dåvarande kronprinsen sedermera, Gustav VI Adolf, var där och fiskade. Nu ska jag ta livet av reporter Lennart Hyland. Lyssna ska du få höra här hur jag skrev. Det var ju för ruskigt egentligen. Det syntes att något särskilt skulle inträffa på centralstationen i Kalmar igår på morgonen. Där hade redan långt i förväg samlats en stor skara som väntade på det tåg som skulle vara inne vid 8:30. Förväntan och glädje lyste ur allas ögon, ty hans majestät konungen skulle komma till Kalmar på sin sedvanliga resa från Båstad till Soliden. Och då ville man helt naturligt passa på tillfället att få se den vördade landsfadern. När tåget rullade in på stationen stannade de väntande på vördnadsfullt avstånd från den blå kungavagnen. Är det inte fint? Jag tycker inte han är kanske märkvärdig journalist när han skriver det lilla som jag har läst av honom. Men när han talar så är det beundransvärt det han åstadkommer. Det är en märklig begåvning. Vi får ha klart för oss detta och erkänna det. Jag kommer cyklande på Erik Dahlbergs väg. Det är en av de stora gatorna här i Kalmar. På andra sidan ligger idrottsplatsen Fredrik Skans. Och då får jag höra att Lennart håller på att referera. Det är någon tävling där inne. Jag stannade genast därför att jag blev fascinerad av rösten. Jag stod där med cykeln, jag vet inte hur länge. Jag hade aldrig sett Lennart tidigare. Jag såg honom inte då. Det var bara rösten som jag tyckte var så underbar. Och den rösten fick sitt genombrott just här på Fredrik Skans i Kalmar. Ja, det var så att hans chef på Barometern, Tage Lundgren, skulle referera ett stadslopp i Kalmar. Men resultatet var inte så bra och han minns här hur Lennart helt tog över referatet. Så jag satt där och pratade och Lennart stod bakom mig. Men när han såg att jag inte fick och hörde att jag inte fick fram det rätta så bara han tog luren från sin chef. Nej, att jag ryckte till med den, det gjorde man nog inte på den tiden, förstår du, mot en hög äldre chef. Det gjorde man nog inte, utan det var väl så att jag fick väl assistera honom helt enkelt. Och då är det ju ibland så att en assistent kan vara så duktig och så bra att han automatiskt tar över mer eller mindre.
Efter den insatsen fick Lennart i uppdrag av Radiotjänst att här från Kalmarstudion rapportera i Dagens Eko om sillfisket, pistolskytte-SM med mera. Och så kom det sig att jag gjorde ett eko, sen blev det ett till och så småningom ett program om Sveriges äldsta släktgård. Öjebomåla är en märklig gård. Det är landets hittills den näst äldsta utav de som är kända utav alla våra gamla familjegårdar. Jag ser här i storstugan på ett stort och prydligt släktregister, ett diplom som hänger på väggen. Det inramas naturligtvis i en fin ram och där står diplom för släktgård. Egendomen Öjebomåla, Kalmar län, har enligt tillgängliga uppgifter tillhört nuvarande innehavarens släkt. I och med programmet om Öjebomåla släktgård så var radiomannen Lennart Hyland upptäckt. Och anställningen på Radiotjänst i Stockholm lät inte vänta på sig. Sen dess har ju Lennart själv i sin tur upptäckt många talanger och som alla då blivit kända genom att medverka i hans program. Till exempel Karusellen, Stora famnen, Hylands hörna med mera. Vem minns till exempel inte Carola Häggqvist från debuten? Andra artister som kommit fram tack vare Lennart är Jan Sparring, Sylvia Vrethammar, Carl Anton, Anita Skorgan, Gösta Snoddas Nordgren, Siv Malmqvist, Stefan Demert, Cecilia Bruse, Torgny Björk, Wenche Myhre, Robert Broberg, Torstein Bergman och Carola förstås. Och slutligen Anita Hegeland och många, många fler. Åter till 40-talet där Hitler i Tyskland hade tagit makten. Vilket ledde till andra världskriget med elände, fattigdom och folkmord. I Sverige däremot låg man i beredskap. Det var först med atombomberna över Hiroshima och Nagasaki som kriget tog slut och det äntligen blev fred, vilket firades på Kungsgatan i Stockholm. Det var också på Kungsgatan här i Stockholm, Kungsgatan 8, som Lennart Hyland blev anställd på Radiotjänst den 16 mars 1946. Med på den tiden var Barbro Svinhuvud och Kjell Stensson. Han var Hyland. Jag tror inte han riktigt räknade sig som bland de andra. Han ansåg att han var en stjärna innan han hade blivit det. När han stod i studion så använde han rätt stor röst och jag fällde då in mig på kommandot och sa: "Herr Hyland, ta fram den lilla rösten. Det här är radio." Miljön på Radiotjänst vid den tiden där Lennart Hyland kom, vi talar alltså om efterkrigstiden, har betytt oerhört mycket för honom. Det var en hög grad inspirerande miljö. För där fanns Olof Forsén, Manne Berggren och så förstås Neston, Sven Jerring. Japaner från sig vilt slående japaner och lika vilt angripande svenskar. Japaner som hoppar, japaner som kastar sig, japaner som fläker sig. Japaner som gör allt för gränsvägen och tippan. Och svenskar som kämpat redligen, men som nu är slagna. Han var ju den stora förebilden. Och jag blev i början ihopablandad med Jerring. Jag minns att folk ringde till växeln på Sveriges Radio, dåvarande Radiotjänst, och undrade vem det var som refererade. För vi hade ungefär samma röstläge. Och jag hade tagit intryck, djupa intryck av hans sätt att hantera mikrofonen. Men det där samtalen och andra jämförelser gjorde att jag fick ett väldigt behov av att visa en egen näsa, som Mumintrollen säger, och att skapa min egen stil. För Jerring var det ovidkommande om det råkade göra sitt mål i fotboll just när han höll på med en lysande episk skildring av hur det var. Det där med målet, det kom i sinom tid. Men man hör, om man är professionell, så hör man på publikreaktionerna att Jerring nog satte ihop sitt program eftersom han tyckte det skulle vara, inte efter vad som skedde. Jerring var en veckotidningsjournalist.
Lennart var en dagstidningsjournalist. Han var rappare i allting, snabbare i allting, stämfattning. Lennart hade penetrerat allting han skulle göra. Han kände på sig luften. Under Gärrings refererande så var det ofta så att man ibland blev lite grann i funderingar över var någonstans på banan spelet för sig gick. Och där kom Hyland med en nyhet. Han hade små lokaliseringsfraser, alltså små meningar som kort talade om var spelet för sig gick. I höjd med strafflinjen, 10 meter in på svenska sidan, 5 meter från hörnflaggan och så vidare. Och då visste man ju var bollen var någonstans och man kunde bättre följa med. Svenskt inkast, 15 meter in på den tyska planhalvan. Då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefen på. Hamrin håller bollen i alla fall, lekande så blir två man. Vi kan sätta in och du, han stupererar i mål! Ja! Oj. Radion var ju stationär. Det var ju frågan om att gå in i en studio och sitta där och läsa lantbruksrapporter och göra brevlådor och allt vad det var. De enda gånger man hamnade utanför studion, det var ju vid Varsaloppet och liknande evenemang, fotbollslandskamper. Men i övrigt så, reportaget fanns ju inte i den utsträckningen. Det var en akademisk radio och de flesta programtjänstemännen var akademiker. Det behövde komma in andra sorters människor, journalister inte minst. Lennart Hyland var en av dem och därför var hans fältrop bort med manuskriptet viktigt. Men han ville också hitta nya former. Och det är under de här åren han experimenterar med sina yrkesreportage. Där han med dold mikrofon tog jobb som travkusk, dykare, gatsopare, metallarbetare, stadsbud, lärare och blomsterförsäljare med mera. Nej, jag måste ha två riksdaler. Nej, det är omöjligt tyvärr. Jag är ledsen, jag kan inte göra sådana affärer. Det går inte. Jag måste ha mina fyra riksdaler. En riksdaler har ni här. Nej. Alltså, 3 kronor. Då har vi affärsinnade. Vi kanske kunde göra affärer. Vad har de för skonummer? 35. Ja, det är just som min tant har. Ganska snygga det är inte alls snygga. Utan det är sådana som man springer utan att det är bekvämt. Ja, de ser sköna ut. Ja, de är verkligen. Då skulle jag kanske kunna köpa dem utav dem istället. Ja, jag kanske kan betala 30 riksdaler för skorna. Ja, gärna. 30 riksdaler? Ja. Tar ni det? Ja, det är de så dåliga. Ja. Men nu måste jag gå in och byta. Visst, det skulle ha gått ganska bra. 30 riksdaler. Får jag se en där med 30? Kan ni ta av er? Får jag se? Kan ni ta av er? 35? De är inte slitna alls. Nej. Och en snygg hoppande, om de passar till, vad kan de här, de är dyra, vad säger du? Nej. Jag måste ju ha bägge två, okay. Om vi ska få 30 riksdaler. Så där, så har jag 1, 2, 3, 20 riksdaler. Det är 10 och det är 20. Och så 30. Det var min. Och jag drabbades av en av de hyländska innovationerna i början på 50-talet i radio. Då han gick omkring förklädd och med så kallad dold mikrofon. Och vid det här tillfället så var han skald och sålde dikter. Och jag var redaktör för Året runt och köpte en del lyrik av författare. Det pinsamma var att när Hyland, vad han nu var för författare, kom så tackade jag nej till hans erbjudande. Och det olyckliga var att det var en dikt av Per Lagerkvist. Och han satt och läste så han ville så väl. Han ville ge mig en 50-lapp eller vad det nu kunde vara. Men om du kunde lägga in lite mer kärlek i det här, sa han, det kan jag aldrig glömma. Jag är brandman 555 Hyland och jag trivs med att vara det. Alla kan vi komma i den situationen att vi måste lämna vår lägenhet genom att hoppa ut ifrån ett fönster ner i ett språngsegel. Och runt om står 1, 2, 3,
6, 9, 10, 11, 12 karar och håller i det språngseglet ner i vilket jag ska hoppa. Allt nog, brandmästaren står och väntar på mig att jag ska ge honom ett tecken att jag känner mig klar, och så ska han väl säga hoppa, och sen, ja, sen kan jag inte göra annat än hoppa. Får se vad det kan bli. Jag tar med mig mikrofonen för säkerhets skull. Hoppa? Ja, hopp. Jaha, här sitter jag nu, mitt i språngseglet. Hej, jag heter Sonja. Hej, jag heter Lennart. Du är ny för dagen? Jag är ny här, ja. Välkommen. Tack ska du ha. Ska du ha. Hur har du med organisation? Ja, organisation har jag ingen. Jag var hovmästare förut, förstår du, så jag är första dagen jag är här. Du tillhör förtroendepersonalen då? Ja. Observatör numera? Ja. Men då är det lika gott vi skriver in det på en gång då. I vad då? I fackföreningen. Jag ser fackföreningen, jaha. Måste jag... Alla kamrater ska vara organiserade. Varför det då? Journalisternas ställe var ju anglais eller ambassadör. Ambassadyr som det är. Arbetet slutade ju alltid för journalister, såväl på tidningarna som de på Sveriges Radio och medarbetare överhuvudtaget. Slutade ju väldigt dramatiskt med en stor final som bara klipptes av, så att säga. Och då var det till att gå på de här krogarna där man var känd. Därför de kände de här människorna och visste precis vad de ville ha och så vidare. Och det var förhållandevis billigt. Det dracks starksprit. Du kunde alltså koppla av med alkohol för en ganska billig penning. Och sen kan man väl kanske säga att han var en av de första socialreporterna vi hade där. För jag minns att jag blev ganska skakad av ett reportage som han gjorde med en alkoholiserad mansperson som använde nätterna till att fara runt med fyran. Fyran, den kallades för hotellet. Jaha, det är ditt hotell. Jaha. Hur länge har det varit det då? Ja, varje vinter. I hur många år? Ja, 4, 5, 6 år. Hurdant hotell är det? Ja, synd att klaga på det. Vad skulle du vilja anmärka på om det nu vore? Att det är för mycket folk på lördag och söndag. Ja, hur gör du då? Åker du ändå fyran runt då också? Ja. Ja. Och stöter de andra åt sidan lite grann då, så att du får tid och ro att sova? Just det, just det. Han var en filosof och han kunde också berätta. Och han kunde meddela så mycket av livets villkor till många människor som aldrig hade kommit i närheten av sånt tidigare. Och det tyckte jag var så roligt att jag kunde förmedla. Minns den första kvällen, skön musik och stämning och sång. Jag satt bland mina vänner, dansade ibland, höll igång och var lycklig, var lycklig för att du var. Lägg i dina armar när du sa ska vi dansa. Tycker om dig, vill alltid vara nära dig, men vet ju ändå att våra stunder får bli så korta. Samtidigt med yrkeslivsreportagen träffade Lennart sin blivande hustru Tuss Nielsen. Så här efteråt, tycker du Tuss att han skulle ha jobbat mindre? Nej, men jag skulle vilja att han fått vara med lite mera på alla viktiga händelser som vi har haft i familjen. Det tycker jag sitter och tänker på ibland nu för tiden, att han fick ju aldrig vara med. Utan det kom telegram och telefon. Med var han ju i tankarna. I början på 50-talet så gifte sig Lennart och Tuss och snart kom barnen Per Otto och Fredrik. På grund av jobbet så fick ju dock familjen ofta sitta emellan, vilket kanske förklarar att pappa Lennart blev så lurad av vackra masken i hörnan på 60-talet.
God afton, vackra mask. Drömma om det, att det var möjligt. För det första så hade han aldrig sjungit. Han kan fortfarande inte sjunga. Och jag visste överhuvudtaget inte att han kunde sjunga. Så det var någonting. Och jag trodde det var en flicka. Det är lite svårt med svenskan. Ja. Ja, yes. Vi var bekanta en gång. No, we are. Vi är. Mm. We are bekanta. Mm. Today. Sågs vi nyligen. Ja, på en scen? Nej, det tror jag inte. Ni verkar inte mycket hemma på en scen, inte. Det är väl förmodligen, skulle jag tro, en idrottsman. Jag förstår inte riktigt detta. En idrottsman? Inte sant? Nej. No? Do you speak English, yes? A little. A little? Yes. En flicka på benen, inte sant? Men om jag tittar... Nej! Jag tycker... Jo! Jag känner igen skjortan. Är det Frotas? Är det Frotas? Är det det? Yes, är det Frotas? Vet ni, han heter Per Otto, den här killen. Jag känner honom ganska bra, för det är min son. Det höll ju bra hemligt, tycker jag, Fredrik och mamma och du. Skynda dig hem nu, jag kommer snart. Hur kändes det då för Tuss att alltid få sitta hemma vid tvn och vänta på Lennart? Ensamt, jag var ju hemskt mycket ensam. Jag kan säga att det är långa tider att vi kanske åt middag en dag i veckan tillsammans. Och alla olympiska spel, alla resor, och alla helger, och söndagar och jular. Och alltid ensam. Men utan Tuss hade naturligtvis inte varit så mycket, tror jag. Hon har varit fantastisk. Hon har ställt upp och hon har varit studsväggen och allt vad det är. Och torkat och tvättat och förlåtit och älskat. Och Lennart talar väldigt mycket gott om henne, inte minst idag. När han verkligen är mycket mer tillsammans med henne. För han har väl om någon varit borta mycket hemifrån. Men hon är... en fantastisk kvinna. Hon är lika stor som Lennart som person, skulle jag säga. Tuss har ju varit helt underbar. Och ändå har ju Tuss inte fått vara frisk i under hans glansdagar. Och ändå har hon ställt upp och gör det helt fenomenalt. Jag tycker du är en kul kille. Med allt vad det innebär. Kille? Kille. Och du kommer aldrig bli något annat än en kille. För dig, nej. Ja. Nej, det har du väl aldrig gjort, men det var mitt. Ska jag stämpla det? Ha? Nej, det ska inte stämplas någonting. Det är lika bra. Varför gör ni det? Det är lika bra att stämpla det. Det går att ta bort. Nej. Är du nybörjare? Tillbaks till radiotiden. 1946 hade ju Tage Erlander blivit ny statsminister. Och Thor Heyerdahl, han byggde sin Kon-Tiki-flotte. Icke-våldskämpen Gandhi mördades 48, samma år som staten Israel utropades. Året därpå mördades Folke Bernadotte i Jerusalem, men tidningarna de skrev mest om Ingrid Bergmans kärleksaffärer. Och i radion gjorde Lennart Hyland sin första underhållningsserie. Jag var med i en grupp som arbetade med ungdomsprogram och där fick jag uppdrag att göra en ungdomsrevy en gång i månaden klockan 19.30 till 20.30. Och det var nog ganska töntigt, för jag var nämligen både producent och konferencier. Men det var där det hände
mellan Per Martin Hamberg och mig som han var skyldig till. Han kom nämligen in i konserthusets lilla scen i dirigentlogen bakom scenen efter föreställningen. Han hade sett då av fönsterrevyn och sa Lennart, sa han, vi ska jobba ihop, du och jag. Och då kom lördagskväll till som gick ifrån konserthuset, för att vi hade inte då dessa studielokaler, publika studielokaler som vi har nu, utan det var konserthuset. Och där var Hyland och Conferencé, och det, den hade en signaturmelodi som jag inte kommer ihåg, men Per Martin hade skrivit den, tror jag, både text och musik, att ikväll allesammans är det lördagskväll, och den kvällen den hör till familjen. Är det om 6 dagars knog så har pappa fått nog och så vidare. Allesammans är det lördagskväll, och den kvällen den tar till familjen. Utav 6 dagars knog så har pappa fått nog. Då har mamma sagt nej, ingen lyssning är för mig. Och om jag var riktigt snäll får jag varje lördagskväll vara med en liten stund innan mötet med om lund. Och ikväll kommer pappa med min väck och peng. Det är kvällen den lördagskväll. God afton, god afton, god vänner. Ja, det där hurtiga och utvilade tongångarna, de härrörde sig ifrån lördagsfamiljen som på sitt vanliga sätt hälsade er alla välkomna till en lördagskväll, till den första för hösten. Det pågick en stor diskussion i Sverige om huruvida Huskvarna eller Jönköping skulle ta kommandot där nere i den regionen, eller om det skulle delas på, eller om det skulle slås ihop. Och den debatten var högljudd. Och då tänkte vi, vi kastar oss in i den där och så ska vi lösa den på vårt sätt. För vi var alltid tvungna att hitta på andra sätt. Och då gjorde vi så att vi la ut ett rep över gränsen mellan Huskvarna och Jönköping. Ett kolossalt rep, den största tross som gick att få tag på överhuvudtaget. Och så sa jag, jaha, nu ska vi lösa det här. Alla ni som bor i Huskvarna åker till Huskvarna sidan. Alla ni som bor i Jönköping åker till Jönköpings sidan. Och sen drar vi in i det här repet så mycket ni någonsin orkar, och så löser vi frågan. Och det ryckte ut en massa folk förstås, för det gjorde det på den tiden. Och de drog. Det var bara det att de drog av repet. Så det blev ingen lösning. Jag tror den enda som har rått på Lennart riktigt, det var en gång i lördagskväll, som då gick en gång i månaden, var en föregångare till Karusellen, när man hade inbjudit Orson Welles som då hade haft premiär på Tredje mannen, och han stegade då in och tog över programmet helt och hållet med sin enorma professionalism. Och han var kolossal, han var ju en världsstjärna, och vi var inte vana vid att ha det i våra program. Vi hade inte rå möjlighet till det, men av någon anledning så fick vi honom till Stockholm. Och jag kan minnas hur vi i konserthuset släckte ner och la en spott på honom, och han gjorde entré och musiken spelade, och han tog sig fram till mig där med mikrofonen och jag stod darrande så här. Och det tog väl ungefär bara 2 repliker så hade han sugit mikrofonen och överhuvudtaget hela kommandot, och där stod jag och var egentligen tacksam över att få titta på, för så tillplattad var jag av hans enorma auktoritet. Mr. Wells, I've just told our Swedish listeners about your famous Margin broadcast. Could you tell them a little of how the listeners reacted to it in America? Well, about 5 million of them left their homes and went to the mountains. Mina damer och herrar, och välkomna till Karusellen. Och Karusellen, ja, den sändes härifrån Karlaplansstudion i Stockholm, numera Maximteatern.
I januari 1951, då skedde här en sensationell debut. Du menar att jag ska våga be dig sjunga en biten också? Ja, om det törs alltså. Inför ett sånt hot så måste vi ju ta risken. Men sen, ja. Jo, det får vi lära. Vad ska det bli för någonting då? Ja, jag måste ju leta på någon mäsk som tillhör skogen eller ja, har du något naturen och så. Vad heter den då? Vad heter den då? Flottarkärlek kanske. Ja, och det får du spela då, sjunga då utan någon som helst ackompanjemang. Ja, jag får tänka att jag har forsen till kompisar. Jag var ung en gång för länge sen, en flottare med färg. Alla jäntor var som vax ut i min famn. Jappa. Varsågod börja. Jag var ung en gång för länge sen, en flottare med färg. Alla jäntor var som vax ut i min famn. I alla torp, i alla byar hade jag en liten vän. Ifrån Norderås till Skiljet ner vid berg. Jag har spelat på mitt handklaver för flottare vid ån. Jag har spelat för små kullorna på nät. Jag har dansat över forsarna med älvor och med rån. Medan daggen gått till ro på ängens gräs. Jag har spelat sommarnätterna till dans vid Rimo bro. Jag har dansat med den vackra Majenås. Jag har svurit blonda Anna, evig kärlek, evig tro. Medan lägerelden falnat in vid oss. Jag har spelat för de kära där som Norrsjöns flammor går. Över sätrarna vid Östervåla fjäll. Jag har slumrat i min farkost där som vildmarkspulsar slå. Medan stjärnorna gått vakt på himlens fäll. Jag ska spela på mitt välja spel så länge jag finns till. I min koja in vid Reka forsens fall. Jag ska drömma, jag ska älska, jag ska sjunga om jag vill. Medan månen över moarna går vall. Hadderian haddera, hadderian haddera. Medan månen över moarna går vall. Lycka till imorgon nu då. Ja, tack. Ja, då säger man. Nordas, Nordas. Ja. Det var det svenskaste svenska man kan tänka sig. När vi plötsligt krossar alla jantelagar och alla avundsjuka och allt sånt som kan prägla oss ibland när vi är riktigt dåliga. Och då tar hela svenska folket emot den här knepiga grabben från Ljusnan som har en 46 skridsko och en 44 skridsko på sig och står med ett metspö och i stort sett inte gör någonting annat men sjunger halvskapligt. Plötsligt tar vi emot honom och gör honom till vår egen idol. Och det hade han ju aldrig blivit utan Hyland och Karusellen. Och för allt i världen också Torsten Adenby som gjorde en jättegrej där. När Bollnäs skulle spela bandy mot Hammarby på stadion så tyckte jag att jag skulle göra en puff för bandyn. Så jag åt Lennart, här har du en kille som jag verkligen vet. Han sjunger och dessutom hade han någonting om att man kunde leva billigt. Den killen lever på 5 kronor i veckan och jag gjorde en liten skiss till Hyland och ett litet så att säga manus. Och så började han toppen och det var en reservpunkt i Karusellen. Så Schulman kom fram till mig och sa, nu får du din reklam för bandyn här för han kommer att komma med. Det var en av de 2 gånger då Lennart Hyland tappade den professionella masken. Va? Han trodde inte, kunde inte föreställa sig, det kunde väl ingen annan heller, att Snoddas skulle göra sån våldsam succé som han gjorde ögonblickligen. Det här jublet som kom emot honom. Ja, det hade aldrig förekommit i Sverige före den kvällen alltså. Den andra gången, och då hoppar man ju betydligt längre fram i tiden, det var TV och det var Per Oscarsson. Men i motsats till Per Oscarsson så fick Snoddas en egen staty. Flera tusen personer hade samlats på torget i Bollnäs idag för att hylla den folkkäre sångaren.
Och det var hans fru, Britta Nordgren, här till höger om hyllan som fick avtäcka reliefen. Det var förstås en stor dag i Bollnäs idag. Affärerna stängde under ceremonin och en företagare hade också tagit fram en speldosa som spelar flottarkärlek. Och visste ni förresten att Snoddas inte fick sjunga refrängen, alltså Haderian Hadera, vid radiodebuten hos Hyland? Vi tyckte det var vulgärt. Vi har aldrig tidigare och kommer aldrig heller i framtiden att få en sån massmedial härdsmälta som just karusellen var. Därför att radion var ensam då, TV:n hade inte kommit. Och alla var liksom tvungna att lyssna på karusellen. Om inte annat för att kunna ta del i arbetsplatsdiskussionerna på måndagen sen. Söndagen den 24 januari så ska i detta landet varenda äkta man sköta allting hemma. Han ska bädda, han ska diska, han ska laga maten, han ska sköta barna. Hon ska få vara alldeles fri och för en gång skulle göra precis det hon vill. Och det ska gälla alla. Här ligger man och offrar sig på ömma skurgumsknän för karusellidén. Vart tar det vägen men? Om Hyland gav oss order att gå ut och äta sten, så tror jag ta med tusan att vi gjorde det. Jag gnodde lätt, jag gnodde väl, jag bäddar rätt, jag bäddar fel, jag sopar från, jag sopar till. Jag vädrar ut familjen helt och de sa ack du milde, nej du milde, hjälp du milde, stopp din vilde, som en gröt min dag förflöt och nu så står jag här. Titta jag diskar, här står novisen bakom servisen, oj vad jag skubbat, jäktat och lubbat, putsat och skurat, lidit och tjurat, sopat som attan in under mattan. Det låg också i tiden, men fru Fridan idag skulle ju inte vara någonting, men då var det någonting märkligt att en fru inte skulle laga maten på söndagen och inte skulle bädda sängen, utan skulle få vara ledig och att karln skulle ta hand om det jobbet. Det var någonting ganska märkvärdigt och det blev omskrivet i tidningar som jag har kvar i från stort sett hela världen. Karusellen gick mellan 20 och 21 och biografsalongerna stod tomma, både första föreställningen och andra föreställningen. Och jag vet att biografägarna gick till Per Martin Hamberg och frågade om de inte kunde starta 7:30 till 8:30 så de åtminstone fick fullt på andra föreställningen. Karusellen fyllde naturligtvis ett behov. Och det är ingen idé att gå in nu i detalj vad som konstituerade de här framgångarna och denna enorma efterfrågan som ju möjligen är utan motsvarighet någonstans i världen någonsin. Folk satt ju i stort sett upp till 100% familjevis framför radioapparaten på lördagskvällarna i en timme och lyssnade och gjorde ingenting annat. Åt möjligen en speciell karuselltårta eller hade särskilda karusellkarameller för sig, men något annat var det inte. Och det pågick år efter år. Det var ju inte så mycket folk som var anställda, utan de som skulle göra programmen, de fick verkligen jobba dygnet runt. Och det fanns ju inte de här reglerade arbetstiderna som det finns idag till exempel. Så det var ju helt enkelt att jobba som 17. Jag gjorde olympiska spelen i Oslo och karusellen samtidigt. Och det innebar att jag på lördagskvällen stod i Karlaplansstudion och på söndagmorgonen i Holmenkollbacken i Oslo och snackade skidor. Och det var väldigt stressigt och det var väl ganska ansvarstyngt kan jag föreställa mig att bära den här börda som det innebar att tillmötesgå och tillfredsställa svenska folkets förväntningar om nya grejer och evigt nya grejer varenda lördag. Och så olympiska spelen på det och det blev ganska mycket för mig så att jag fick alltså ett litet sår på tolvfingertarmen. När han då fick magsåret så efterträddes han ju utav Folke Olhagen som per omgående fick magsår. Och han efterträddes av Åke Falk som per omgående fick magsår. Och det illustrerar ju lite grann hur det kan vara att stå på toppen i en massmedial verksamhet som det heter numera. Det är ett oerhört pris som människor i roller liknande den här som jag har spelat får betala. Det är ingen tvekan. Det är ett pris som är oöverstigligt för många
och som är väldigt jobbigt att bearbeta för andra. Det är ingen tvekan. Men som sagt, mot det står denna jublande glädje och tacksamhet man har fått känna. Egentligen var ju sporten Lennart Hylands specialitet. Han öppnade upp dåtidens ordkarga idrottsmän i personliga intervjuer och han gjorde lysande referat både vad det gäller lagsporter och individuella grenar. Men magsårsåret 1952, då fick han kritik för sitt boxningsreferat av OS-finalen mellan Ingemar Johansson och Ed Sanders. Det har gått mer än 2,5 minut av Ingemar Johanssons finalmatch i tungviktsboxningen mot USA-negen Sanders. Ingemar håller sig bara undan, publiken börjar bua, domaren stoppar spelet nu och talar med Ingemar och tycker nog att han bör tillåta och gå in för lite boxning och inte bara dansa runt den väldige USA-mannen. Här får han varning nummer 2, Ingemar. Och då har han väl chansen då att få en tredje varning och bli diskad och förlora matchen på det sättet. Då har han ju sluppit att byta slag i alla fall. Där sprang han in i clinch och kramar ordentligt om Sanders, men byter inga slag. Då springer han nu runt igen och gör inga ansatser alls till att vilja boxas. Där försökte han en rak höger som han missade, så blir det clinch och bryt, skriker man. Och så, ja, så dansar Ingemar runt där. Och amerikanen försöker så gott han kan att få fatt på den blåvita svensken, men han lyckas inte med det. En rak vänster från amerikanens sida går, duckar Ingemar för. Och så en höger som Ingemar smiter undan. Och så smiter han också undan de slag som Sanders tänkte leverera i ringen. Jag måste säga att jag skäms som svensk över att behöva se det här spektaklet. Ingemar gör inte bara en slät figur, han gör faktiskt en ynklig figur. Så dåligt ska man inte bära sig åt om man har givit sig med i leken. Den saken är absolut klar. Där bryter domaren. Eller var det gånggången som gick? Det var kanske gånggången. Eller också är det han diskvalificerad. Jag vet inte vilket. Det sättet som han boxar på, det var det sätt vilket Muhammad Ali, eller rättare sagt Cassius Clay, använde sig av under hela sin karriär. Så var det en form av defensiv boxning. Men då när Ingemar nästan introducerade den här, han fick ju heta baklänges Johan av en del, då var det ansett för att vara en feg boxning. Både av Hyland, Klok Arvell, alltså Stockholms-Tidningens boxningsorakel, och Svenska Boxningsförbundets ordförande. De, ja, Hyland, eller rättare sagt Ingemar Johansson var inte vattenvärd. Och sen när han till exempel blev världsmästare sen, så måste han naturligtvis helt väldigt snopet för de här kritikerna. Jag förstår inte, om man gillar boxning då och utgår från boxningens förutsättningar, så är det ju faktiskt inte den att gå bakåt. Det är ju inte meningen med boxning om man nu ska ägna sig åt det. Jag ägnar mig inte åt det, jag tycker inte om det. Jag tror inte på det. Jag tycker det är fult. Han var nog som störst i radio då runt, ska vi säga, runt Snoddas. Alltså början på 50-talet. När hela Sverige var absolut dött utomhus. Såvida det inte var så att Ford stod någonstans och bytte slipsar på Lennart Hylands order. Åk till Humlegården, åk till Enestatyn där. Och där ska vi ordna en helt slipsbörs så att ni kan byta inbördes så småningom. Och få någon helt annan slips. En som kanske är mycket, mycket bättre och mycket, mycket vackrare. Vi försökte anknyta idéer till verkligheten och vad som skedde. Och vi hade fått ett förortssamhälle som heter Vällingby i Stockholm. Det var det första i, riktiga i den meningen. Och dit leddes en tunnelbana. Och den där tunnelbanan inleddes en vecka när vi sände. Och då kom vi på att ajajaj, vi ska använda den där banan. Hör ni som bor där ute i Vällingby nu. Nu börjar ni ana att det drar ihop sig, hoppas jag. Rusa nu ut i köket och sätt igång med att koka välling. Slå den i en termosflaska eller en sån där gammal fin vischvattensflaska i värsta fall om inte ni har om det. Och spring till tunnelbanan i Vällingby. Och det kom folk i obeskrivliga mängder och vi förstod ajajaj, ajajaj, det är sånt här de vill ha också.
1959 vann Ingemar Johansson den nu klassiska VM-matchen i tungviktsboxning mot Floyd Patterson. Men då fick inte Lennart Hyland referera. Hela den här boxningsmatchen i New York 1959 är ju en skam och en skandal för ett modernt medieföretag som Sveriges Radio. Där vår styrelse satte sig på bakhasorna och sa att vi ska inte referera boxning direkt. Det är makalöst om man betänker att det är inte så många år sedan det hände. Och det är en av dessa otroliga tavlor som Sveriges Radio har gjort genom åren som man bara tar sig för pannan nu och undrar vad höll de på med. Vad var det för människor som styrde oss så sent som 1959? Tre år senare fick dock Lennart Hyland i uppdrag att referera den tredje VM-matchen, den som Floyd vann. Med vänstern, går han rakt med vänstern där, har fört matchen hittills. Och nu Floyd i mitten av ringen, Ingemar dansar runt, lite röd i pannan. Och där får han en vänster rakt upp i nosen och en vänster till. Och så har han ner Floyd! En vänster och en höger, Floyd är nere och går upp nu, men domaren räknar. Floyd är inte svårt skadad, men i alla fall nedslagen med en vänster höger. Så vi gör passande. Och en höger till från Ingemar. Ingemar ser aggressiv och målbeveten ut. Och publiken skriker i högan sky här. Båda bussar en närkapp i Floyd med vänster näve bakom hakan, bakom nacken på Ingemar. Och där går Floyd med en vänster krok upp på Ingemar. Och Ingemar svarar med höger. Och det är vind fighting nu. Ingemar står på vänster höger där. Det bara går till varandra. Ingemar står in fighting. Går in mot mellangärdet på Floyd. Så de går ifrån varandra igen på distans och Ingemar borta med höger. Och där faller Floyd igen. Han rakar sig fast vid Ingemar. Men går upp nu. Det är John skakar på huvudet. Domaren räknar till 8. Floyd är uppe och är inte så svårt skadat. Men Ingemars höger tar bra. Det är ingen tvekan. Var bra träffar har han haft. Och Floyd nere två gånger. Så driver Ingemar Floyd framför sig med rakt vänster. Måste han med höger. Och det står Floyd och Ingemar. Ingemar nere. Tiden läker säkert såren och hastigt nalkas folkpensionen. Snart sitter ni en kväll om våren och tittar på televisionen och tänker på de ljuva tider då ni slapp se blott kunde höra på dem som lördagsglädje sprider. Då kanske ringer i ert öra: farväl, farvedel, fadervel, du kära gamla karusell. Då minns ni kanske sista gången ni stämde in i sången.